Hej och välkommen till Odlings-TV. Nu är det snart dags att börja så kronärtskocka. Kronärtskocka tillhör ju den korgblommiga växtfamiljen och den behöver ha en ganska lång startsträcka. Och det är därför det är så bra och viktigt att så den så här pass tidigt på året om man vill kunna få en skörd. Jag fyller krukan med jord. Och sen vattnar jag igenom jorden ordentligt innan jag placerar fröerna. Sen så tar jag fröerna, ungefär 2 stycken per kruka brukar jag använda. Den här sorten heter Violette Provence och det är en kronärtskocka som har väldigt vackra, lite violetta färger i sig. En lite mindre kronärtskocka till storleken än kanske den mer vanliga Green Globe. Eller om du har haft turen att komma över en herrgård som är en sort som man nästan kan odla som perenn i vissa delar av Sverige. Den hade jag gärna kommit över. Men det här är alltså en Violette Provence som också är jättefin och jättegod. Men den får du alltså så ny varje år. Så här ser fröna ut. Som små nästan solrosfröer. Och då lägger jag i 2 stycken i den här krukan. Och så fyller jag på med mer såjord. Trycker till lite granna. För att fröerna ska få kontakt med jorden och kunna lättare gro. Sen placerar jag den här krukan på ett ställe som har ganska så varmt. Alltså gärna värme underifrån, så att om du har en fönsterbräda till exempelvis eller så som är placerat över ett element så är det helt idealiskt. När sen de här kronärtskockorna har grott, då är det viktigt att det får mycket, mycket ljus och att de inte står lika varmt längre. Så någonstans 15-20 grader men så mycket ljus som möjligt. Du kan ju naturligtvis använda dig av tillskottsbelysning men det går också bra att ställa i det ljusaste fönstret oftast. Som du har hemma. Och sen är det viktigt att den här sådden får stå fuktigt. Eller rättare sagt att den inte torkar ut. Då kan det vara bra att antingen placera det här i mini-drivhus med någon form av plasttak. Eller att helt enkelt sätta någon slags hushållsplast eller plastpåse över. Men glöm då inte att göra några hål i så att det inte blir för fuktigt. För då kommer det att börja ruttna. Och jorden kommer att mögla här inne. Lycka till!